Vet du vad 15 är? Nej, jag vet inte, jag vet inte. Femman vet du. Femman vet jag. Vi har koll på honom. Jag är väldigt, väldigt fixerad på honom. Det är bara markerat. Jag har ju grejen i den. Jag filmar det här för de ska ha det på ett college i USA. Okay. Det är därför. Jag brukar inte göra sånt här annars. Det har jag hört att du gör. Ja, jämt va? Jo, ja, just det. Jo, ja. Oh, shit.
Yeah.